Muntlig bevisning, det är den absolut mest förekommande typen av bevisning i brottmål. Och muntlig bevisning har ju sin grund i människans minne. Det är ju ett resultat av, så att säga, en minnesprestation, om man så vill. Därför är ju detta väldigt viktigt. Det är viktigt att känna till hur man kan hjälpa personer att minnas så mycket som möjligt, så tillförlitligt som möjligt. Och det är viktigt också senare när man har att värdera de här vittnesuppgifterna. Så att det är absolut centralt att känna till saker om hur människans minne fungerar och dess fallgropar, men också möjligheterna att faktiskt hjälpa någon att minnas mer.